Nu ska jag presentera samtliga 24 ministrar, så håll i er, för nu ska det gå undan. Kulturminister Parisa Liljestrand, regeringen uppfyller kanske inte Parisavtalet, men de uppfyller i alla fall Parisa-avtalet. Civilförsvarsminister Carl-Oskar Bohlin. Carl-Oskar, vad är det för jävla migrantnamn? Och så är hans huvud upp och ner, vänd rätt på det, så är det sen. Tack så hemskt mycket. Ebba Busch blev energi- och näringsminister. Hennes departement har redan fått i sig en hel del näring genom att käka upp en massa andra departement. Finansmarknadsminister Niklas Wykman är deodorant i nationalekonomi. Doktorand, vad sa jag? Okej. Men han är också faktiskt sångare i en orkester. Jimmy, sluta kalla mina vänner för tjuvar. För de är alla vita, svarta, blåa, gula. Gula. Vem kallar du för gul? Nej. Socialtjänstminister Camilla Waltersson Grönvall. Har vi något anagram på henne? Vänta. Ja. Carl Giva Mellanstor Slavland. Finansminister blev Elisabeth Svantesson. Hon har varit aktiv i abortkritiska Ja till livet. Ja till livet, säg det rakt ut istället. Nej till döden. Jämställdhetsminister Paulina Brandberg. Jag har inte använt någon narkotika, jag har inte snattat. Jag har levt så hederligt jag någonsin har kunnat. Okej, fast vad säger du till mig? Jag står bara i kö till toan. Men... Socialminister Jakob Forssmed, han verkar vara någon sorts träningsnarkoman, tror jag. Inte lika credit som var riktig narkoman, men så coolt som det blir i KD. Försvarsminister Paul Jonsson, kustjägare, och det syns. Den här frisyren uppstår lätt i fören på en snabb båt. Johan Forssell, inte justitieminister. Hur känns det att efter så många år pratat om kriminalitet att inte få bli justitieminister? Alltså, jag är jättenöjd. Jag får ju en jättestor portfölj. Jo då. Men en stor portfölj är en klienttröst om man inte har några viktiga papper att stoppa i den. Nej, justitieminister blev Gunnar Strömmer. Är det Gunnar Strömmer? Men vad fan, vem är då den här killen? Är inte det samma killen? Vad heter han då? Jag vet inte. Arbetsmarknad och integrationsminister Johan Persson. Ni vet, bakisballo, så råkar bli partiledare och sen råkar bli minister. Och sen nu måste åka på någon sorts förlåt-turné hos riktiga liberaler i EU. Och skolminister, ja, det blev Lotta Edholm som älskar friskolor. Hon har själv suttit i styrelsen för en sån här friskolekoncern tills alldeles nyss. När det stod klart vilka de nya ministrarna var så steg koncernens aktiekurs kraftigt. Hon fick ju sälja alla sina aktier, men till ett riktigt bra pris eftersom börsen bara, åh, nu slutar hon, bra, då kan vi egentligen investera. Andreas Karlsson, infrastruktur- och bostadsminister, en sån här vanlig KD-filur, jobbat mot abort och homoäktenskap. Vadå, tycker han inte att bögar ska få göra abort? Okej. Civilminister Erik Slottner, han var äldreborgarråd i Stockholm under corona. Det var han som tog kol på alla gamla. Torka aldrig liggsår utan handskar. Jag vet inte. Utrikesminister blir Tobias Billström. Han är lite blek, skönt att han äntligen ska få åka utomlands. Romina Pourmokhtari börjar som klimat- och miljöminister, men viktigare för Liberalerna är att hon slutar som bråkig ordförande i ungdomsförbundet. Sjukvårdsminister Acko Ankarberg Johansson. Hur många heter Acko i Sverige? Jag googlade och fick motstridiga besked. Dels ingen eller högst en kvinna heter Acko i förnamn, men också 100% av alla som heter Acko i förnamn är män. Landsbygdsminister Peter Kullgren har en ond tvilling som ni kan se här som växer ut genom örat på honom. Jag fattar inte. Äldre- och socialförsäkringsminister Anna Tenje bär kniv. Kolla här. Och kniv kan ju vara bra att ha om man ska göra nedskärningar i sin egen lugg. Migrationsminister Maria Malmer Stenegard har tidigare jobbat som kronofogde. Ah, det var så. Hon lärde känna Ebba Busch. EU-minister Jessica Rosvall ser ut som Sven och Lotta, en och samma person. Utbildningsminister Mats Persson, Sveriges vanligaste person. Ta bort bilden nu. Så, nu har vi ett, glömt vad han heter. Två, glömt hur han ser ut. Men kvar dröjer sig en känsla av att man borde hälsa på en avlägsen släkting. Och där var vi i mål. Eller har vi glömt någon? Ja, Ulf Kristersson, fast jag har inget skämt på honom. Har ni? Nej. Ingen? Ni? Nej. Okej. Okay. Skit i det. Tack. Tack så mycket.